Ett knappt halvår senare upplever 45 000 åskådare på Ullevi i Göteborg säsongens sjätte landskamp och motståndare är Sovjet. Det ryska laget har sprungit in på arenan som favoriter till segern och matchens början ger inte anledning till några större svenska jubelrop. Även om Ove Gran tillfälligt återvänt till fadershuset. Honom ser ni med nummer 7 på ryggen. I det svenska laget gör målvakten Ronny Hellström debut bland de stora grabbarna. Hans fel är det inte att Sovjet i sjätte minuten tar ledningen genom Greskovic. Det var resultatet av en inledning som definitivt gick i ryssarnas tecken. Under större delen av första halvleken har våra motståndare situationer under kontroll, även om det svenska laget med Leif Eriksson som spjutspets ingalunda befinner sig i något svårartat underläge. Tendensen i spelet efter första halvtimmen är att de blågula nu börjar våga vara sig själva efter upptäckten att ryssarna bara är människor, de också. Typiskt för det ryska lagspelet under matchens första halvlek är att anfallen byggs upp från egen planhalva. Ryssarna är snabbare på bollen, men i det svenska försvaret reder man ut stormarna. I andra halvleken förändras matchens karaktär. Våra motståndare har rusat av sig det värsta. Spelet jämnar ut sig. Det svenska försvaret har kommit på taktiken i ryssarnas anfallsspel. Det blir samtidigt större skärpa i våra anfall. Farliga situationer utvecklas framför det ryska målet. Och Sverige får till sist straffspark. 20 minuter har gått av andra halvleken när Leif Eriksson ställer den ryske målvakten hjälplös och ställningen är 1-1. Utjämningen gjorde ryssarna konfunderade. För Sverige kom utjämningsmålet som en signal till skärpning och nu börjar de blågula anfallen bli allt bättre. Pass på, den här hörnan är början till en bra chans. Bollen hamnar framför fötterna på Ove Gran. Och snart uppstår skön musik i de ryska nätmaskorna. 2-1 till Sverige. Nu är det bara 8 minuter kvar av matchen. Men ryssarna var förstås inte nöjda. Det gick omedelbart till anfall och under slutminuterna blir Ronny Hellström och det svenska försvaret hårt pressade. Skulle ryssarna trots allt hinna kvittera till 2-2? Ja, 2 minuter före full tid är det färdigt. Horsilava får chansen med sin specialitet. En frispark strax utanför straffområdet. Sådana brukar han kunna göra mål på och det sker också nu. Med denna kanon skrivs resultatet till 2-2.